När man var liten vill man bli en massa saker. När jag blir stor vill jag bli en rymdpolis som också är en giraff. Ja, om du jobbar tillräckligt hårt kan du bli vad du vill. Och sen nu när man är äldre så inser man, jag kommer inte kunna bli någonting. Jag kommer liksom aldrig kunna bli en giraff. Man trodde på så många lögner när man var liten. Typ tomten. Jag skojar bara, han finns. Man trodde typ att alla var ens vän när man var liten. Man visste typ inte vad elak var då. Och det kan ha varit för att man inte var så smart och tänkt på helt andra saker. Så vad vill ni göra? Åh, kolla en fjäril! Man kanske inte var så smart och fattade inte så mycket. Men man var i alla fall glad. Och det kanske jag aldrig blir igen. Nu när jag har fått veta sanningen. Det går inte att förvandlas till en giraff. Min största dröm är förstörd. Hej hörni, hoppas ni gillade videon. Kolla gärna in min Discord-server. Länk i beskrivningen.